Ja, Wikegård här igen. Precis för att spela tennis så fick jag en sån jävla, man får inte svära, men det gör jag då, bristning i vänster vad. De kallar det för gubbvad, så att jag kan knappt röra mig här. Det är helt otroligt. Gubbvad, det säger väl mycket om var man befinner sig någonstans just nu, antar jag. Två saker om Allsvenskan. Nummer ett, Leksand, det kan vara vändningen för säsongen. Ful tackling, Hjalmarsson på Norén igår, såg matchen. Leksand hade precis slängt in kepsen, kastat bort nyckeln och var på väg att sätta sig i bussen och åka hem. Då de får det här gratisläget komma in. Och sen nummer två om Allsvenskan, det är ju att Karol Kristian, målvakten som Växjö har värvat, han ser inte så bra ut tycker jag. Jag är ingen målvaktsguru, men tillräckligt mycket målvaktsguru för att se att han ser inte ut att vara i form och inte orka. Så att de där sista målen, i och för sig alla målen som han släpper in, ser ut som att ska kunna ta faktiskt. Så att jag vet inte hur ett normalt sett väldigt smart värvande Växjö har tänkt där. Att sätta press på andremålvakten, att han tränar hårdare eller om det är en chansning med Karol Kristian. Men han ser ju inte ut att vara i form helt enkelt. Leksand kan vara vändningen, Kristian, sådär. Tre grejer om Allsvenskan. Fagervall hoppar in i vad heter det, Tingsryd. Och jag gillar Fagervall, en klart elitseriemeriterad, ska jag säga. Elitseriekvalificerad ledare, definitivt. En sån kille som jag tycker har flera år nu stått och knackat på dörren för att ta över ett elitserielag. Det är bara en fråga om Tingsryd. Jag tyckte det var oförskämt att sparka Mikael Tisell som har varit där i 2 år innan, tagit upp laget i Allsvenskan. Man får, jag vet inte exakt, 17, 18, 19 matcher på sig i en Allsvenska och sen så är det en spark i rumpan. Man har jobbat med allting, man värvar en väldig massa spelare, man får ingen tid på sig. Och sen då så tar man in en Rahonen, eller vad han nu heter, och han får lika många matcher på sig han, och så sparkar man han och så tar man in Fagervall. Fagervall är en kanontränare, det är Tisell också, finnen har ingen koll på alls. Det är bara det, vem vill vara ledare i en sån förening? Det är ju helt åt helvete det man håller på med, måste jag säga. Jag tycker man borde skämmas. Det är ett lag som har blivit ledare i hela Hockeysverige på elitnivå i år. Det är Tingsryd. Inga andra har gjort det. Ibland måste man byta ledare, men det som Tingsryd håller på med, det liknar ju kalkon. Och dessutom att man kör ner en sån som Tisell ner i skoskaften, det är, tycker jag är oförlåtligt. Det var det. Elitserien ikväll. Först och främst Djurgården-Södertälje. Där tror jag att jag är ganska säker på att det blir ett kryss. Båda lagen skulle vara nöjda med ett kryss. Södertälje är ju riktigt på gång, vilket är imponerande att se. Har varit också en längre period än vad jag trodde man orkar med. Linus Widell verkar bra, man spelar hårt tillsammans. Jag ser inga sådana här supertydliga linjer, men man jobbar väldigt, väldigt bra och är ganska effektiva. Man borde väl kanske också ha knutit upp säcken senast här. Men jag tror att det blir ett kryss. Djurgården imponerar inte, glöden i ansiktet finns inte. Det är klart att hemmaplan idag, 7, 6, 7000 där på Hovet, gör att man kör lite grann. Men jag tror på ett kryss. Luleå kommer slå AIK. Jag tror inte AIK riktigt orkar åka upp dit och ta poäng. Även om man gjorde det förra gången, men då hade man en hel del tur. Frölunda kommer att slå Timrå lätt, tror jag. Annars tror jag att Timrå har av tradition kunnat hämta lite poäng nere där. Men jag tror att även om man får åka ner på bortaplan, man springer ligga och lura i vassen, så jag tycker inte fysiken finns. Jag tycker inte orken finns i Timrå riktigt. Jag ser ett ojämnt spel som jag tror kan bero på att man inte orkar hålla fokus. Dessutom är man väldigt pressad. Jag tycker det, den här känslan av att vara ett lag tillsammans inte riktigt finns i Timrå. Frölunda däremot spelar ett lite mer, vad ska jag säga, kontrollerat spel. Man jagar inte på allt. Har man inte chansen i andra läget, då går man hem och spelar 1-3-1 och backar nästan ett låsande 1-3-1 där man försöker sätta press innan röd linje. Man gör det bra, får snabba spelvändningar, man ser rapp ut i åkningen. Och det här är någonting som Frölunda, det är nästan likadant varje år. Jag tror det är åtminstone det tredje året. Dalians första år, dålig start, går till slutspel enkelt. Andra år, dålig start, går till slutspel ganska enkelt. Tredje året, dålig start, går till slutspel hyfsat enkelt. Så det är någonting som håller i sig, det är samma, same. HV71, Modo. Tror faktiskt att Modo kommer sälja sig ruggigt dyrt mot ett ganska skadedrabbat HV. Jag tror till och med att Modo kan vinna där borta. De är grymt revanschsugna sen de tappar poäng mot Färjestad. Så Modo vinst borta. Linköping tycker jag jobbade hårt, åkte hårt, men var grymt ineffektiva. Jag tror inte man gör en lika dålig hemmamatch igen. Så där vinner Linköping. Färjestad-Brynäs, man får tillbaka Bastiansen och Sevs på backen där. Men ja.
Jag är inte helt säker på Färjestad heller. Det kan mycket väl vara ett kryss. Så känner jag då. Jag träffar Per Mårts idag. Ska prata lite grann med han. Återkommer senare. Tja då!